Det var nog en liten överraskning för dem. Sätter han där på en total 16:e plats så länge. De tappar alltså på placeringen. Ja. Då är det dags för nästa gäng. Penny Combs, Nicholas Buckland. Hon är från Ascot. Det är hästtävlingarna med hattar utanför London. Bor i Nottingham där han är född och uppvuxen. De var sexa på Europamästerskapen i Sheffield. För deras del på hemmaplan. Då lite överraskande för det har de bara som bäst 14. Ett musiknummer av den kanadenska cirkusgruppen Cirque du Soleil. Elvis Presley. Viva Elvis medley.